om vi nu vill börja räkna på alltså på om någonting är surt, basiskt eller neutralt, så har vi ett referensvärde. Och det är att när vätejonkoncentrationen är lika med 10 upp till minus 7 mol per kubikdecimeter. Okay? Och det har man konstaterat att det är så. Och det medför att vi skulle kunna göra en 10 potens av den här. Och på samma sätt så kan vi ta en logaritm av den. Så att genom att säga då att okej, vi skapar en skala, en logaritmisk skala utifrån det här. Där att man har kommit fram till att vätejonkoncentrationen är så här stor vid pH, eller vid när den är neutralt helt enkelt. Det vill säga vätejonkoncentrationen och vätejonkoncentrationen och hydroxidjonkoncentrationen är lika stor. Ja, så att om vi skulle kunna skapa en skala som kallas för pH-skala, så kan vi säga att pH är lika med minuslogaritmen för vätejonkoncentrationen. Det innebär att om vi nu vill veta pH för den här, då skulle pH bli lika med minus log 10 upp till minus 7, vilket är lika med 7. På det här sättet. Omvänt så ska vi då säga då att vätejonkoncentrationen är lika med 10 upp till minus pH. Vilket är då 10 upp till minus 7 mol per kubikdecimeter. Så att vi har den här sambandet och vi har det här sambandet. Det betyder att för varje pH-steg vi går i pH-skalan så kommer vätejonkoncentrationen att ändras 10 gånger. Så har vi till exempel pH 6 här istället, då kommer ju vätejonkoncentrationen bli 10 upp till minus 6 mol per kubikdecimeter istället. Och då har vi bara flyttat pH-skalan ett steg, men koncentrationen har ökat med 10 gånger. Således att sänker vi pH så kommer alltså vätejonkoncentrationen att öka. Så att har vi alltså pH lika med 7 ger att vätejonkoncentrationen är lika med 10 upp till minus 7 mol per kubikdecimeter. På det här sättet. Om vi har pH 6 så ger det att vätejonkoncentrationen är lika med 10 upp till minus 6 mol per kubikdecimeter. På samma sätt kan vi gå neråt här och säga att när pH är lika med 1, då är vätejonkoncentrationen lika med 10 upp till minus 1 mol per kubikdecimeter. Och då kan man alltså jämföra då. Nu är den här starkt sur, den här lösningen, eftersom vätejonkoncentrationen är hög. Jämfört med den här som är neutralt då, enkelt. Så att om det är 10 gånger för varje steg som vätejonkoncentrationen ökar, så måste det betyda 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Det vill säga att vi har alltså, om vi går ner 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg blir det, va? Vi kan kolla det här. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det vill säga 10 upp till 6 gånger. Det vill säga 1 miljon gånger ökar vi helt enkelt vätejonkoncentrationen. På det här sättet. Så att istället för att hitta en vätejon, som i det här fallet, hitta en vätejon på 10 miljoner vattenmolekyler, så kommer vi i det här fallet hitta en vätejon per 10 vattenmolekyler helt enkelt.
Så att var 10:e molekyl som vi tittar på i en lösning med pH lika med 1 är en vätejon eller en oxoniumjon. Medan här är det var 10:e miljon utav partiklarna eller molekylerna som är oxoniumjoner helt enkelt. Så att det är en otrolig skillnad när man går bara ett antal steg här som är 6 stycken, så får man en enorm skillnad. På samma sätt om vi höjer skalan, alltså pH lika med 8, så minskar ju vätejonkoncentrationen i samma takt. Vi får 10 upp till minus 8 mol per kubikdecimeter. Vilket betyder då att vätejonkoncentrationen här har då minskat 10 gånger då. Från pH7 till pH8. På samma sätt som att från pH1 till pH8 så har vätejonkoncentrationen minskat 10 miljoner gånger. Och det är ganska hisnande när man tänker på det. För att kunna... Det här kan man alltså använda då och skapa ett nytt begrepp som heter alltså pOH. Så att när vi har då, när pH är lika med 7, då är det neutralt. Det betyder ju att vätejonkoncentrationen vid pH7 är lika stor som vätejonkoncentrationen, eller hydroxidjonkoncentrationen vid pH7. Därför kan vi skapa ett nytt begrepp som heter pOH lika med 7 helt enkelt. Därför får vi då att i neutralt så betyder det att pH plus pOH är lika med 14. Och vad är vitsen med det här då? Jo, eftersom vi kan mäta pH med hjälp av en pH-meter, där vi kan alltså kalibrera ett mätinstrument där vi kan mäta pH-skalan, eftersom vi kan registrera vätejonerna eller oxoniumjonerna då. Och därmed också kunna säga vilket pH en lösning har. Men eftersom vi har det här sambandet att när pH är lika med 7 är pOH lika med 7. Det betyder att så fort vi känner pH-värdet så kan vi alltid räkna ut pOH-värdet. Och kan vi räkna ut pOH-värdet så kan vi också räkna ut hydroxidjonkoncentrationen i motsvarande lösning som vi har då en vätejonkoncentration. Så att när vi har då ett pH på det här sättet enligt den här formeln så kan vi alltså skriva pOH är lika med minus logaritmen för hydroxidjonkoncentrationen. Och på samma sätt kan vi alltså skriva då, som vi har skrivit här, hydroxidjonkoncentrationen är lika med 10 upp till minus pOH. Det betyder att i samma stund som vi mäter ett pH i en lösning, till exempel om vi har pH lika med 2, det ger att pOH är lika med 14 minus 2 lika med 12. Observera nu att pH och pOH är enhetslösa. De har ingen enhet. Så därför så skriver man bara att ett heltal på det här sättet. Eller man kan skriva decimaltal går det också beroende på vad det är. Så när pH är 12 då är när pH är 2 så är pOH lika med 12. Det betyder att jag kan räkna ut hydroxidjonkoncentrationen helt enkelt. Genom att när en lösning är pH är lika med 2 är hydroxidjonkoncentrationen lika med 10 upp till minus 12. Vilket stämmer enligt våran tes
när vi tittar på vattnets autoprotolys att när hydroxidjonkoncentrationen sjunker på grund av att oxoniumjonkoncentrationen ökar när det blir surt, så minskar hydroxidjonkoncentrationen. Det här är en väldigt låg hydroxidjonkoncentration och det betyder ju att det är surt. På samma sätt så skulle vi alltså kunna byta ut den här tvåan och säga att okej, om vi tar en basisk lösning istället, vad det innebär? Jo, vi tar pH 9 till exempel. Det är ju en basisk lösning för det, pH är ju över 7 helt enkelt. Då blir ju pOH lika med 5. Och då är ju hydroxidjonkoncentrationen 10 upp till minus 5. Vilket är då 100 gånger högre hydroxidjonkoncentration än vad det är i en neutral lösning. Så att vi har alltså sambandet pH och pOH genom att vi har alltså summan av de två är 14. Och genom att vi kan mäta oxoniumjonkoncentrationen eller vätejonkoncentrationen så kan vi alltid räkna ut vad motsvarande hydroxidjonkoncentrationen måste vara. Eftersom vi då känner vilket pH vi har. Det här kan man ju använda åt andra hållet också. Så att om jag känner då, jag helt enkelt vet att jag har natriumhydroxid till exempel, som är ett salt. Och så vet jag exakt, ja jag har alltså natriumhydroxid, jag kan väga upp det. Och i samma stund som jag kan väga upp det så kan jag räkna ut exakt hur många mol jag har av det. Och jag kan tillverka då en volym, jag häller upp en viss volym utav vatten och löser det här saltet. Och då vet jag exakt vilken koncentration jag har utav det här saltet i den här lösningen. Och då vet jag exakt vilken koncentration hydroxidjoner jag har. Och då kan jag till exempel säga, ja men jag har den här koncentrationen hydroxidjoner därför att jag har kontroll. Och jag kan alltså säga att, men låt oss säga att jag har vägt upp 40 gram natriumhydroxid på en våg. Och eftersom jag vet att molmassan för natriumhydroxid är 40 gram per mol. Det betyder att jag har vägt upp 1 mol natriumhydroxid. I samma stund som jag har vägt upp 1 mol natriumhydroxid så har jag också vägt upp 1 mol hydroxidjoner. Så att i den lösningen, om jag löser den i 1 kubikdecimeter vatten, så får jag alltså en koncentration på 1 mol per kubikdecimeter. Och det är mycket det. Och 1 mol per kubikdecimeter betyder då att jag har alltså ett pOH på lika med minus logaritmen för hydroxidjonkoncentrationen som är lika med minus logaritmen av 1. Vilket är lika med minus 1 helt enkelt. Och har jag minus 1 och summan av pH och pH ska ju vara alltså 14, vilket betyder att pH är lika med 14 minus 1, vilket är lika med 15 då. Så teoretiskt sett så skulle alltså den lösningen ha ett pH på 15. Eftersom jag då vet vad hydroxidjonkoncentrationen är. På samma sätt så kan man ju lösa en syra i vatten. Och man kan få veta exakt en stark syra då i vatten, så vet man exakt vilken vätejonkoncentration man kommer få. Och därmed så kan man räkna ut vilket pH som den lösningen borde få.